Ja, och som sagt, till Silla Couture heter jag och jag ansvarar i SKL för fokusområde 2 i handlingsplanen. Om ni lyssnade på Annika i morse så finns tre fokusområden i den nationella strategin för digitalisering av skolväsendet. Digital kompetens för alla, likvärdig tillgång och användning och forskning och uppföljning. Och jag ansvarar för den här område nummer 2. Kommer in i vad det innebär också, det här området. Men ni såg den här bilden också som Annika visade. Och jag behöver inte säga så mycket mer än att vi befinner oss just nu i det som jag kallar för initiativverkstad. Vi har haft en gedigen arbete under hela hösten. Att både samlas kring de här frågorna, inventera vilka behov som finns och identifiera vilka initiativ som redan pågår och vilka initiativ som borde lyftas upp framåt. Det som är viktigt att tänka på är att i det här arbetet kommer vi att lyfta upp de initiativ som ska stötta huvudmannen i att nå målen. Jag tror att Annika, det var jättebra att hon lyfte upp i morse när han sa att vi kanske kommer inte kunna säga hur varje huvudman ska ta sig från A till B. Men man kan lyfta de nationella initiativ som är viktiga för att nå målen. Sen kommer vi i formatet som vi presenterar handlingsplanen. Vi både kommer att ta fram en rapport som presenteras till regeringen utifrån den överenskommelse som vi ingår i. Men vi också kommer att ha en digital handlingsplan där det kommer att finnas utrymme att kanske ha lite mer av en stöd. Och det kommer vi att jobba med också under ända fram egentligen till våren. Sen våren skulle jag säga. Så nu är vi i initiativ, ska man säga, verkstad. Det finns fyra delmål i det här fokusområdet och för att inte behöva gå igenom dessa så kan jag säga att det som inte går i det här fokusområdet är kompetens och forskning och uppföljning. I det här området finns allt från infrastruktur som är egentligen en grundläggande förutsättning för digitalisering. Och inom infrastrukturområdet så finns, vad ska man säga, bara det området är väldigt stort. För där pratar man om sånt som Skolverket var inne på i någon av bilderna. Den fysiska infrastrukturen och även den alltså tillgång till nät, tillgång till fiber och de här bitarna. Sen kommer vi till de här andra bitarna som vi har pratat om nu. Den här, som vi brukar kalla för aktiv infrastruktur. Hur ska system prata med varandra, om tillgång till standarder, alla de här frågorna som gör att egentligen ekosystemet fungerar. I strategin har man lagt in även det som är den tekniska och pedagogiska. Så. Ja, den tekniska och pedagogiska supporten finns med, ses som en del av infrastruktur. Finns en målsättning gällande tillgång till digitala verktyg, till också att de digitala lärresurserna ska vara ändamålsenliga. Och den fjärde målsättningen som egentligen är en väldigt stor målsättning, att de ska användas för att underlätta undervisningen och administrationen. Har man löst allt annat så tror jag att man kan använda sig av digitalisering för de här ändamålen. Och för att återkoppla till Tonys föredrag här tidigare. När vi gjorde den här behovsanalysen, eller vad ska man säga, problembeskrivning och inventering. Vad är det som egentligen är problemet idag? Så kunde vi konstatera, vi hade gjort ett arbete och tittat på vad är det för saker som behöver lyftas upp, vad brister och det man kunde konstatera är, precis som de här goda exemplen som har lyfts upp till, är att men det som är svårt att gå från de här öar av gott arbete till en helhet, och det handlar om en likvärdig utveckling. Det var så roligt att vi jobbade också på en sån här sammanhang. Då var det i offentliga rum då OECD presenterade den här rapporten. Och det var bara att ställa samman den analys som de har gjort till den analys som vi gjorde av skolan. Och det var ungefär samma slutsats vara på skolnivå. Sen har vi pratat med kollegorna som jobbar inom vård- och omsorgssektor. Och när vi tittar på deras problemanalys eller deras behovsbeskrivning, det är exakt samma. Så man kan säga att utmaningen ligger i det. Ja, men man är bra på digitalisering men dåliga på att se ihop det.
Och det är kanske det som är utmaningen, att få en likvärdighet. Och samtidigt såklart att, ha en, att kunna främja en utveckling framåt. När vi tittar på behov så har vi försökt dela dem utifrån också de här delmål som finns i fokusområdet. Och vissa av dem är av den mjuka karaktären, kan man säga. Har man inte en förståelse för vad man ska ha digitalisering till eller en helhetssyn i hur man driver digitaliseringsarbete, så kommer vi inte heller att använda det för att underlätta undervisningen eller administration. Det här lyfts upp också att det behövs styr och arbetsformer för samverkan. För det är en grundläggande förutsättning och för att man ska ha en likvärdig utveckling. Att det finns inte i många frågor, så är det väldigt mycket öar, men det finns inte en helhetstänk även på nationell nivå kring de här frågorna. Och i synnerhet så har det pratat väldigt mycket om de här frågorna som handlar om den aktiva infrastrukturen. Vilken koppling har den digitaliseringsarbete som man bedriver med de effekterna som man ska åstadkomma i verksamheten? Har också lyfts upp att finns inte de här sakerna, finns inte en tanke på hur verksamhetsutvecklingen integreras med digitalisering, så kommer man inte heller att använda det för de här övergripande syften. Så väldigt så här mjuka behov, kan man säga. Sen kommer vi in till nästa nivå. Och det handlar om okej, när vi ändå har tillgång till de här digitala verktyg och de här digitala resurser. Ja, men är de verkligen användarcentrerade? Det är också en förutsättning för användning. Och det här handlar inte bara om att man säger att man producerar dåliga saker, utan oftast handlar det också om kompetensen som finns hos huvudmän att beställa eller utveckla bra saker som egentligen uppfyller en roll eller ett syfte utifrån användarens perspektiv. Och användaren kan vara eleven, den kan vara lärare, det kan vara till och med en administratör, beroende på vad är syfte med de här olika betygen. Det här lyfts upp också att det saknas kunskap och kännedom om vad som finns. Och det är en ganska grundläggande behov, kan man säga. Samtidigt så säger man att utifrån både lärarens perspektiv men också huvudmännens perspektiv så finns ett behov att få en överblick över de resurserna som finns, att ha någon sorts kvalitetssäkring, och det här har vi diskuterat ganska mycket. Vi säger inte på vilket sätt, va? Men att man oftast vet inte vad är det för saker som finns och på vilket sätt kan vi lita på dessa saker. Sen hur detta låses är en mycket mer komplicerad fråga. Också på samma sätt, på vilket sätt kan man shoppa, anskaffa de här sakerna. Vi har pratat också om en kompetent, och nu säger jag så här, det är klart att beställa kompetensen och kompetens, det är en fråga som säger, men om vi pratar om en kompetent beställningsprocess, inte bara att kompetensen som finns hos mig som ska shoppa någonting, utan på vilket sätt samverkan gör med IT som är kunniga i vissa bitar, med upphandlingsenheten, eller hur kan jag samverka med andra för i den här beställningsprocessen. Det är en av utmaningarna. Och sen sist men inte minst i den här klumpen så handlar det väldigt mycket också om att man måste, något som har lyft upp ganska mycket också, att ja, men det handlar inte bara om att anskaffa de här sakerna, utan det handlar också om att vi investerar i en verksamhetsutveckling så att man ägnar tid och resurser åt hela implementeringen. Och det verkar vara verkligen en av de viktigaste utvecklingsområden. Vad gäller den här andra, lite hårdare bitar, så pratar man om vikten eller behovet om man har mer strukturerat och kompetent stöd. Och det handlar mer om vilken förmåga man har som huvudman att organisera sin supportverksamhet. Kan man säga det. En sak i synnerhet som har lyfts upp är att den pedagogiska stödet ofta är något som offras. Och att den tekniska verkar vara något som man ändå håller kvar för att den är mer, vad ska man säga, ses som hygieniskt viktig. Medan den pedagogiska är den första som man prioriterar bort. Men också förmågan att organisera detta. Ja, en grundläggande fråga som täckning och kapacitet, också en förutsättning för digitala nationella prov, både inom och även utanför skollokalerna. Och anpassningen av den fysiska miljön, inte bara vad gäller med grundläggande saker som ström och sånt, men också utifrån det arbetssätt som digitalisering eller en digitalt arbetssätt innebär.
så kommer vi till nästa paket kan man säga. Och det handlar om hela frågan om system som inte pratar med varandra eller inlåsning eller om man nu skulle kunna beskriva det och tillgång till grundinformation för att kunna göra vettiga saker med all data som finns i skolväsendet. Som lyfts upp också som en utmaning som har att göra med de sakerna som vi har lyft tidigare. Beställarkompetens handlar det om att man kan ställa krav utifrån de här standarder som tas fram. Men också att man kanske sitter på gamla avtal. Men också att det saknas faktiskt på nationell nivå en bra informationsstruktur för att kunna jobba på ett vettigt sätt med de här sakerna. Frågan om identitetshantering. Ja, det finns lösningar men de finns inte för alla. Det är också och senast förra veckan på någon möte som vi hade med de som bara har fokus på IT så var det någon huvudman som sa ja, de här låsenordet. Så det är många som fortfarande kämpar med de här bilderna som du hade, Bengt. Det är fortfarande en vardag för visa. Och behovet av processstöd i de här frågorna. Och den här, till skillnad från den andra som jag hade tidigare som var mer övergripande i att nu tittade jag på era bild och då var det Västerås, Alingsås, Ängelholm. Ni är också med i vår, vad heter det, våra arbetsgrupper och tack och lov. Ni är väldigt duktiga men alltifrån alla huvudmän har den här typ av kompetens eller stöd. Så jag tänker inte säga så mycket mer om initiativ för det är under arbete men kanske liksom lyfta några av de sakerna som kan komma upp eller som undersöks just nu som kan lyftas upp som initiativ i handlingsplanet kopplat till data. Den ena handlar om organisering av och att organisera och sätta fart egentligen på utvecklingen och tillämpning av standarder. Det var någon som uttryckte det väldigt bra i något möte. Standarder, alla de här standarder som utvecklas blir inte bättre än vad huvudmännen gör av dessa. Och då måste man ha förutsättningar för att kunna göra detta och också att det används bred. Så att vi ska verkligen ha det här ekosystemet som funkar nationellt. Undersöka vad kan man ha för lösning för informationsförsörjningsfråga. Det är också en sån fråga som vi kommer att titta på. Vilka incitament kan man ha för huvudmän att kunna ansluta sig till en federationslösning till exempel? Och sen inte minst, vi har pratat om många olika områden där man behöver stöd som huvudmän och många gånger är det Skolverket som är en relevant aktör att ge stöd och säga så här kan man göra i de här frågorna. Andra gånger kan det vara SKL som ger stöd till huvudmän tillsammans med fler, tillsammans med ETTEC, tillsammans med friskolor och riksförbund och försöka säga i vilka områden väldigt konkreta kopplat till de här sakerna kan man ge en ganska konkret stöd. En del kommer att tas fram i samband med digitala nationella prov och där måste man synkas ihop så att man ger ett stöd som också gäller hela vad ska man säga, digitaliseringsprojektet i stort. Men där finns en möjlighet. En annan fråga som har kommit upp, metodstöd i användardriven digitalisering. Och då är det igen för att försöka träffa den här frågan som jag beskrev tidigare kring behovet och inte bara liksom att vi beställer rätt saker utan metod och arbetssätt för att vi ska anskaffa bra grejer och beställa bra grejer, designa bra grejer. Och expertnätverk har också efterfrågat, så det är lite så här tankar, väldigt övergripande. Det finns fler saker som har lyft upp och det här är ett exempel av sånt som har kommit upp i den här processen och som jag sa tidigare så är vi mitt i initiativverkstad. Men det är ungefär var vi befinner oss nu i processen. Tack.